kom inte få glass idag. Stopp det fan. Varför fick jag ingen i mina shaker fries? Jag är jättebesviken. Vi har bett er ställa lite frågor på min Instagram som vi kan svara på. Ja, och ja, vi ska väl svara på dem helt enkelt. Mukbang. Titta på varandra nu. Vad tänker ni på? Berätta varje person en i taget. Va? Vad är det för fråga? Ja. Vad ser ni er om 10 år? Jobb, familj, boende och så vidare. Vill vara anonym. Hur gammal är jag om 10 år? 29. 30. 31. Nej, men då måste jag ha barn. Då sitter vi så här i bilen. Nej, men jag måste ha barn då. Båda ni kommer ha barn. Ja. Jättetveksamt om jag kommer ha. Nej, men vi kommer ha barn, jag och Ronny i alla fall. Mm. Du är väl inte 100. Jag ska ha en fet takvåningslägenhet. Lägenhet? Ja, jag vill inte bo i hus. Va? Nej. Varför? Jag vet inte. Jag gillar bara när det är mindre typ. Ja, men det är verkligen mysigt när det är lite. Jag vill ha hus. Jag vill ha trädgård med jävla massa blommor och grejer. Typ växthus. Mormor. Och jag hoppas typ att jag är streamer. Du kan skriva in allas Instagram här. Vad de heter. Och Ronja streamar ju, du kan ju berätta om det. Jag streamar tv-spel på Twitch. Så jag typ, vet inte, jag har väl typ ändå 2000 följare. Men ja, jag spelar inte allt möjligt, men jag spelar på Nintendo just nu, så det finns inte jättemycket spel att välja mellan. Så att jag kommer gå över till Xbox, och så då kan jag spela Among Us med Nathalie. Among Us! Är det sant? Ja. Har du spelat det? Nej, jag kan vara supporter. Jag fattar inte. Det är skitkul. Men det kan du ju spela på telefonen. Det är jättelätt. Det är ju gratis. Jaha. Hur många har du hånglat med? Oj, nej men nej, det vet jag inte. Jag ska vara ärlig. Du, om jag ska räkna med gota diskot när jag var 13, nej, så var det liksom gud. 42 pers på 2 dagar. Så jag... Nej men gud. Hur träffades ni? Vi träffades genom en tjejkompis. Vad hände med då? Vi träffades ju alla tre via sakterrassen. Alltså, ja, ni som har följt mig länge, ni vet ju att sak har ju ett place. Våra liv. Har vi några pojkvänner? Har vi några pojkvänner? Jajamensan. Det är lite oklart. Jag har inte träffat min pojkvän. Han bor i London. Ja. Så det är lite svårt att kunna säga att jag har en pojkvän, men jag har ju någon som jag tycker om det väldigt, väldigt mycket. Mm. Jag har ändå snackat med han i typ över 2 månader nu. Fan vad nice! Fan vad nice! Tror vi alla är upptagna. Vad är det pinsammaste som ni gjort för varandra? Gjort för varandra? Men antagligen framför varandra eller gjort. Jag skäms ju typ aldrig om saker. Nej, men vi skäms inte framför varandra. Nej. Så jag kan inte tänka på någonting som skulle vara... Jag har säkert gjort jättemycket typ spytt framför varandra typ. Nej. Har jag gjort det? Hur gamla vi var när vi tappade oskulden? 16. Jag var 13. Jag hade precis till 15. Vad är det sjukaste ni någonsin gjort? Jag kan inte berätta. Vad fan har jag gjort? Vad fan har jag gjort i mitt liv? Vad har jag åstadkommit i så? Nella, vi måste gjort någonting. Typ, varit på middag med Skepta typ. Vad är det? Eller varit på VIP med, på Burna Boy. Oh my god. Skepta är en artist. Ja, men det vet jag. Det vet ju vem det är. Ja, men det vet jag! Men jag... Hur är era relation med Tess? Jag och Tess är vänner. Vi bara umgås inte längre. Vi har inte lika mycket kontakt, eller vi har typ nästan ingen kontakt överhuvudtaget. Men vi är verkligen inte ovänner på något sätt. Och du känner inte Tess? Nej. Och jag har ingen kontakt med henne längre. Nej. Så det är verkligen inget ont. Hur påverkas Ronja och Emily av att du är känd? Jag har ju fan en egen pappa som är väldigt stor i Sverige, så det blir så här. Jag menar, jag är väldigt van. Vem är din pappa då? Din kås är Arvingarna. Arvingarna. Jag tycker väl inte att det känns så konstigt egentligen. Alltså så. Jag vill typ precis börja vänja mig. Va? Men jag tycker det är typ såhär.
Det är så ovant. Det är så coolt. Det är så ovant. Varje gång vi gick någonstans så skulle det vara liksom 10 personer skulle. Jag stod där ensam och bara. Värst ja, men... var ju när vi gick ut typ. Och alla kom fram till det och bara, oh my god, det är så fint. Och jag bara, tack, jag med. För att jag ser ju dig som liksom min bästa vän. Jag ser ju inte dig som Sveriges största influencer. Alltså, vad är det, mannen? Det blir ju... Tycker ni jag är likadan på sociala medier? Nu, alltså var ärliga nu på riktigt. Ja, men du om jag är likadan på sociala alltså, medier, jag bara får typ så här ryck ibland och blir helt du är lugnare hysterisk. När du pratar med dina följare och så. Är ni sugna på att skaffa barn om när? Ja, när? Jag vill typ skaffa barn när jag är 30. Jag vill skaffa barn när jag är 24. Du vill skaffa barn nu? Nu är det svårt. Nej, alltså jag vet ju inte ens om jag vill ha barn. Nej. Jag har jättesvårt för att bestämma mig för det. Barn. Typ kunna tänka mig ha ett eget barn och sen adoptera ett. Mm. Det tycker jag är fint. Vad gör ni bättre? Eller vad gör ni för att må bättre när ni mår dåligt? Alltså när jag mår dåligt så vill jag må dåligt. Alltså det är hemskt att säga, men alltså. Sen så brukar jag typ alltid, om jag inte vill att jag ska vara deppig, så sätter jag på någon bra film eller något. Mm. Och jag typ pratar med mamma. Mm. Alltså förr så hjälpte ju dansen mig så fort jag mådde dåligt. Just nu är det väl typ så här. Antingen att jag typ, jag och Patrik har ju börjat typ så här spela kort. Mm. Spela spel. Ja. Mm, det gör jag Anton också. Eller hitta att nu har vi kollat Great. Alla. Att vara den enda som inte har boyfriend här. Ja, vi har kollat alla. Det ser bra ut. Det ser bra ut. Det ser helt slät ut. Nej, men vi har kollat alla Harry Potter filmer nu. Och då hade vi alltid. Vadå? Ja, fortsätt. Nej, men vi kollade alla Harry Potter filmer. Då hade vi alltid någonting att se fram emot liksom. Ja. Harry Potter. Jag har aldrig sett en Harry Potter. Nej, alltså jag tittat så här lite och sen slutat titta. Och sen men nu har vi kollat klart alla Harry Potter nu. Och nu så kollar vi igenom alla Pirates of the Caribbean. Men man ska kolla Hunger Games. Hunger Men vi kollar alla så här. Gud vad vi kom ut ur frågan. Jag äter och typ försöker sysselsätta mig. Ja, men det är typ det. Man får sysselsätta och göra saker man tycker är kul. Alltså så här, om någon av oss mår dåligt så tycker jag inte alltid. Nu är vi väldigt dåliga på det, men innan var vi duktiga på att träffa oss. Innan var vi duktiga. Men ofta så brukar det också vara så att är det verkligen så att vi mår jättedåligt, så brukar vi ofta säga det att så här, snälla kan ni komma hit? Ja, alltså eller det ta ju, bilen och göra det. Det är många gånger som det har verkligen hänt någonting i mitt liv typ. Och jag har skrivit typ så här: snälla kan du komma och hämta mig? Mm. Och så har vi typ åkt till dig. Ja. Och det är ju en sak som har hjälpt väldigt mycket. Mm. Natti, det är the fucking house! Det olagligaste ni har gjort. Oj, men det kanske man inte ska säga på YouTube. Nej. Nej, vi skickar. Hur mår Anton, familjen och hundarna? De mår jättebra. Har ni något problem just nu som ni får stress och ångest över? Jobb. Boende. Ja, jobb. Mm. Nej, men alltså inte för att det går dåligt inom jobb, utan bara för att det är så mycket. Och det är ju faktiskt jag tacksam över. Att, för det är många som inte har jobb, som har förlorat jobb under tiden. Corona. Kom. Mm. Streamen har inte blivit som ett extra jobb för mig, trots att jag typ inte får pengar för det just nu. Så att jag måste lägger ju så mycket tid. Men det kommer ju löna sig i slutändan liksom. Jag måste ju liksom bete mig som om det vore ett jobb. Mm. Vad tycker ni om folk som reser när det är som det är? Jag tycker att det är dumt, tycker jag. Mm. Det är ingenting som jag skulle göra. Har man ett private jet och landar på en egen landningsbana vid ett mansion som man äger själv, absolut go for it, men alltså annars nej. Hej, undrade hur gammal dina hundar är och vad dina hundar heter. PS är, du är min idol. Oj, jag har ju två hundar som är mina egna och det är Ballerina och Dinjo. Och Dinjo är ett halvår och Ballerina fyller precis ett år.
Ja, sen så har mamma och pappa två hundar som heter Leia och Chloe. Och Chloe är 2 eller 3 och Leia är 5. Någon har faktiskt skrivit er absoluta favoritfilm. Favoritfilm? Mm. Jag älskar Leia. Jag kan inte välja en. Pitch Perfect. Alla de filmerna. Jag hatar dem. Jag gillar ju Hunger Games och typ Divergent och Men ni gillar såna svåra filmer. Okej, vad gillade ni mest, gymnasiet eller högstadiet? Ingenting. Nej. Eller jag var sjuk genom båda. Jag var ju mest nervös på sjukhuset. Alltså alla är så jävla förstörda. Har ni några förebilder? Alltså om jag ska vara helt ärlig. Om jag ska vara helt ärlig så är det Kylie Kelly. Hemsk som man är. Varför? Nej, men för att jag tycker att hon är så jävla bad som har skapat ett eget, alltså ett helt eget klädmärke. Så att nu är hon liksom inte känd för att hon är typ en Kardashian. Nu är hon mer känd för sitt eget klädmärke, eller för sitt eget smickmärke. Mm. Alltså jag kan inte säga att jag är en förebild. Jag inspireras och ser upp till väldigt många. Men jag kan inte säga att jag är en förebild. Nej, men alltså så här. Fan vad jag inspireras av mina vänner och min familj och... Sen finns det väl vissa influencers och artister och sånt allmänt som jag kanske ser upp till för att de har gjort någonting bra specifikt. Alltså så sätt. Men. Mm. Bästa och sämsta med varandra. Vem ska börja? Ni kan börja om mig. Ska vi börja om dig? Ja, om mig. Alltså roasta sönder mig. Ska vi det? Ska vi vara helt ärliga? Ja! Okej, en dålig grej. Ja. Uff, du, jag har inte sagt det här. Kör över henne! Smash! Nej, men att varje gång vi ses... idag har det inte hänt. Varje gång vi ses så pratas det om jävla massa... Ja, killar. Grabbar, som du inte har någon aning om vem det är. Ja, det är typ det. Ja. Av att man inte, alltså jag inte fattar. Det är som att du skulle säga, han som går där. Åh, vet ni vad som hände med honom? Du bara, vem fuck är du? Och det bra och jag är det här blir svårare. Nu blir det svårt. Att du har lika mycket damm som jag typ. Ja. Eller så här, vi är ganska lika med att så här, kunna flippa typ. Mm. Dåligt. Att blir du jättenära någon och det händer någonting så låter du dem köra över dig lätt som fan. Jag vet. För att du är... Jag vet. I'm too kind! Vad fan typ, är jag? Faktiskt. Och sen att du är bra. Att du alltid är ärlig. I alla fall. Mm. Alltså i slutändan så är du alltid ärlig. Slutändan. I slutändan. Efter 3 år du är ärlig. Vänta lite. Och ni säger fan inget dåligt om mig. Okej, rösta mig då. Jag vet redan en dålig grej. Det är väl mer att, nej men det är väl typ bara så här, hon kan säga typ så här, jag hatar honom, jag kommer aldrig mer prata med honom. Och sen så typ efter 2 timmar så bara, alltså jag har ju pratat med honom nu, alltså det känns asbra nu. Och alltså vi har verkligen löst det här nu typ. Man bara det är Emily. Och så sitter man där och bara men vad bra. Något bra är att du är typ vän med allt alla. Du har typ inga fiender känns som. Bror, hon har mest fiender. Men alltså, jag känns inte... Nej, det känns typ inte som att någon hatar dig. Vad fan, alltså, jag vet inte hur många som hatar mig varje gatuhörn. Alltså går jag någonting så bara, nej, men jag skulle inte säga att jag är fiende med någon. Det är bara så här. Tycker inte jag att någonting funkar med någon så säger jag ifrån och så blir det som det blir. Men det är inte så att jag har fiender. Nej. Alltså en dålig grej. Det är väl typ att du kan vara för ärlig ibland. Alltså, för det var min egenskap för att jag var alltid ärlig. Du är för ärlig. Ja men för, alltså på riktigt. Och bra. Ja, men hon kan typ säga att du är rolig typ. Jag är rolig. Men hon kan typ säga grejer som egentligen inte behöver sägas. Ja. När det kommer till ärlighet. Okej, Nathalie då. Ja, bra grejer om mig nu då. Bara bra. Överallt förutom kameran. Att du tar åt dig så mycket av allt möjligt. Ja, det är sant. Alltså jag blir så här.
Det gör typ ont i min själ att se hur mycket du faktiskt tar alltså, åt ja, dig av. Alltså ja, det är jättesant, för du kan till och med ta åt dig extremt av saker du själv gör. Ja, men hade vi sagt något, alltså, någonting personligt nu, så hade du nog suttit kvar i dina tankar för evigt typ. Mm. Ja. Du tar åt dig och sen så det du har tagit åt dig övertänker du så mycket att det blir liksom så himla stort. Ja, men har det hänt någonting på typ Instagram och det är typ så här, alltså 10 pers som skriver något negativt och det är typ över 200 pers som skriver någonting positivt, så lyssnar du mer på dem som säger något negativt. Gör jag. Mm. Något bra. Och där tog tiden slut. Jag gillar att du inspireras så mycket av mig. Att du verkligen... Aj! Yeah. Om jag har gjort något med mitt hår så vill du göra likadant. Ja! Jag älskar det! Alltså jag vill bara, ja! Vi måste göra det nu! Är det så här, om du gör det först kan jag se om det ser bra ut på dig. Ska jag också göra det? Det är så jävla sant. Att när du väl vill någonting så kommer du göra det tills det verkligen... Alltså är gjort. Bra gjort. Ja. Att när du till exempel vill göra... har jättebra energi och du har jobb att göra, då vill du verkligen göra det så bra du bara kan. Ja, okej, men jag tänker så här, vi avslutar den här videon nu. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Jag vet inte riktigt hur den här videon blir, men det är så här vissa videor som blir. Och speciellt för oss tre som inte vet vad vi har livet och tjena. Vi kollar bara åt olika håll. Men ni får det bäst. Glöm inte att följa dessa på Instagram. Och gå in och kolla på... På Ronjas Twitch där hon spelar. Och vad heter du där? Hansho Gaming Sui. Exakt. Exakt. Ha det bäst. Puss och kom. We love you. Bye!